Det är den här koncentrationen man får när man är helt absorberad av precis vad man gör för stunden. Det tenderar att blockera eller liksom att utestänga allting annat. Man är bara precis här och nu, var jag ska flytta handen eller var jag ska sätta i yxan nästa gång, var jag ska sätta foten. Det är liksom det enda som är viktigt. Det ger ett lugn. När jag är på jobbet så accepterar jag ingen förhöjd risk jämfört med vanligt byggnadsarbete. Jag jobbar som arbetsledare. Det innebär att jag är liksom ansvarig för hela riggningsbiten. Det jag gör på jobbet med riggningen och knoparna och det här, det är ju väldigt klätterrelaterat. Och det ger mig en trygghet i den rollen jag har på jobbet. Det har jag tänkt på många gånger, att här är det unikt att få vara. Jag behöver inte mer än så. Jag behöver inte berätta det för någon ens en gång. De relationerna som man bygger, de blir ofta ganska djupa. Man liksom delar ganska intensiva stunder med varandra. Det kan ju verka som att jag inte har någon respekt för höjder alls. Men man dör ju inte mer om man trillar från 254 meter som om man trillar från 40 meter. Att man bara finns här och nu, det är svårslaget. Allt annat, det kan jag ta sen. Det kan ge ett lugn. Även om man då sett utifrån ser ut att vara i en ganska stressande situation. Om man åker iväg på klättersemester och är borta 4 veckor och klättrar så många dagar man kan utan att man går sönder, då sticker man inte ner till klätterväggen på måndagen när man har kommit hem. Det är klart man gör. Man sticker ner fast man klättrar inte. Man dricker kaffe och snackar.